Nummer 5 kommer här. Obs, obs, obs. Den här dagboken tillhör Hans Henrik Olsson. Obs. Om du läser den är du dödens lammunge. Måndagen den 4 oktober. Pappa gav mig en ny ficklampa. Den kan lysa vitt, rött och grönt. I alla fall att pappa är dum. Onsdagen. Den 6 oktober. Idag gjorde jag ingenting. Idag har det inte hänt ett smack. Torsdagen den 7 oktober. Idag har det inte hänt ett smack. Idag gjorde jag ingenting. Vår video har försvunnit. Där är vi. När jag kom hem var mamma och pappa inte hemma. Det ser hemskt ut överallt. Stolarna är välta och ligger trasigt glas på golvet. Men Iri och jag orkar inte städa. Det får de göra själva. Först städade vi i alla fall. Mamma och pappa har inte kommit hem. Men Irja och jag klarar oss själva. Irja stekte. Det är ganska gott, men ensamt. Jag frågade Irja vad vi ska göra när korven är slut. Hon säger bara att jag är fånig. Irja vill inte att jag ska gå till mormor. Jag får inte ringa heller. Irja tycker att mormor lägger sig i allting. När de kommer hem ska jag tacka pappa för ficklampan. Vår klass har gjort en utflykt. Jag lekte att jag var fröken starka hund. Hon undrade varför jag knuffade på henne hela tiden. Fröken har väldigt mjuka kinder, för hon är så gammal.
När vi skulle äta smörgåsarna så sa jag att jag hade glömt mina. Jag sa att mamma hade gjort minst 15 stycken. Jag sa att det hade varit korv och ost och varmkorv och prickig korv och kyckling och lax på dem. Då fick jag en korvsmörgås utav fröken och en ostsmörgås av Linnea och en mesostsmörgås som Rickard inte orkade. Fröken har frågat mig varför min mamma inte svarade i telefon. Då sa jag att hon var på jobbet. Hon är väl arbetslös, sa fröken då. Men då sa jag att hon hade fått jobb i en godisaffär. Jag tycker fröken är dum. Jag tycker hon frågar för mycket. Jag är precis som pappa. För jag tycker inte om nyfikna människor. Idag har det hänt något äckligt. Det kom två gubbar och ringde på. De var poliser fast det inte syntes. De visade något kort och sa det. Sen klämde de in fast de inte ville. De frågade efter mamma och pappa. Och glodde i garderoben och allt möjligt. Sen frågade de om vi har video. De tjatade och tjatade fast jag inte svarade. Då gick de. Sen började jag darra så det var riktigt klokt. Och pinkade på mig. Men när Irja kom så slutade jag grina. Jag kunde lika gärna kalla dig Norma Jean. Men i grund och botten gör det ingen skillnad för min del. Jag hoppas bara att detta brev uttrycker all min kärlek till dig. För var det någon som behövde kärlek så var det du. Maria har en dröm att få resa till Hollywood. Drömmen går i uppfyllelse och leder till bland andra Marilyns stand-in och till sminkören i alla hennes filmer. En dokumentär om en tonårsflickas sökande efter den egna identiteten genom den mytomspunna Marilyn Monroe. TV-poesi vill låta unga poeter komma fram i TV. Vi visar nu Igår en lekplats av poeten Lukas Moodysson. Igår en lekplats, idag en kyrkogård. Här ska jag begrava mitt brännskadade ansikte och mitt brännskadade ben. Och marschallen som brände mig och min fot som sparkade till marschallen. Här ska jag begrava alla tankarna på flickan jag älskar och hennes svarta hår. Och min hand som med långsamma fingrar smeker hennes hand. Och djuren som exploderar i mina drömmar. Och sockerbitarna och legoklossarna och köttet. Och mina lungor fyllda av grönt ris och härsken majonnäs och serpentiner. Och mitt levrade blod och pariserhjulet i mitt huvud. Och de utbrända raketerna och de döda astronauterna och deras ofödda barn. Och de urdruckna champagneflaskornas heliga anda som nu upplösts i luften. Och demonerna och blomknopparna. Och min panna och isen som vilar på min panna. Och svanarna som frusit fast i isen. Och mordvapnen och gravstenarna och handen som läggs på axeln innan skottet avfyras rakt in i den mjuka kroppen.
Den alldeles för mjuka kroppen, den alldeles för tunna huden, den alldeles för bräckliga ryggraden och det alldeles för svaga hjärtat. Här ska jag begrava tändstickor och tandpetare. Och en mun full glas, splitter och en mun full stjärn, splitter och en mun full sårvätska och en mun full hudflikar och en mun full tungor och en mun full tovigt hår. Och den upphittade ringens obegripliga inskription och alla dikter och alla brev. Och skuggan av Gud och skuggan av henne och min egen skugga under mig. Och lite till och mycket till, här ska jag begrava mitt barn. Och min mamma, och min pappa, och tro, hopp och kärlek, och spild mjölk och avlägsen åska. Här ska jag begrava den torterade filmstjärnan som dansar i mitt huvud. Och knivspetsen som bryts av in i hennes öga. Och naglarna och nagelbanden och nålarna som sticks in under naglarna. Och armbanden och halsbanden och sambanden. Och upphängningsanordningarna och rörelseenergin och tyngdlagen och trådarna. Och äpplet som föll och stjärnan som slocknade. Och din doft av vanilj och gryningens försiktiga glädje och skymningens försiktiga sorg. Och din doft av kanel och ett hav som aldrig tar slut och ett ljus som aldrig brinner ut. Här på min kyrkogård, i min koja, i min säng ska jag begrava den galopperande solen och de galopperande hästarna och de galopperande ögonlocken och den galopperande taxin och den galopperande kärleken och den galopperande staden och den galopperande tv-bilden och den galopperande natten. Här ska jag begrava svett och sveda och klåda och aska och salva och svalka. Och feber och fingertoppar och klåda. Och naglar och klåda. Och blåbär och grus och en leksakstrumpet. Och lakanens fläckar. Och täckets mönster. Och det kvarglömda paraplyet. Och väggarnas obarmhärtiga tystnad. Och minnet av en kinesrestaurang och minnet av ett badkar. Och minnet av en omfamning och minnet av ett ord. Här ska jag begrava plastsoldater. Och här ska jag begrava mina tarmar och mina armar och en kristall och en bit förstenat trä. Här ska jag begrava mina skor och mitt manuskript och mitt hårband och hymens band och din mödomshinna och ditt gyllene skinn och din regnbågshinna och dina pupiller och dina öron. Ditt namn och min dikt.